Tja och välkomna tillbaka till Dalstorp och i dagens avsnitt. Måndag den 24 januari 2022 så har vi vår seriefinal mot Örgryte IS som ligger två poäng före oss i ligan. Vinner vi den så går vi om dem. Förlorar vi så får vi nog sitta in oss på kvalet. Jag hoppas på det förstnämnda. Och vi är, vi är vid matchen så jag tänker inte... Vi har ingenting att visa. Vi har inte spelat några matcher emellan. Så jag tänker bara liksom hoppa in i första matchen och den här mot Örgryte. Vi har lite utvisningar, det är en äh, återkommande tendens i laget att vi får en del utvisningar. Möller, Slaktaren, Poiras, Ekdal, Lindfors, Säris, Kobel, Henninen, Kjork. Eftersom att, äh, vem var det som var avstängd? Kommer inte ihåg. Äh, Eskilsson är avstängd. Äh, Barzum, Lange och Kristiansson på topp. Och så hoppar vi rakt in i första matchen. Kom ihåg att, tycker ni om serien och äh, vill se fler avsnitt så kommentera och prenumerera och gilla avsnittet. Så motivera det med något extra. Jag ska försöka denna veckan faktiskt att lägga ut en video av någonting, inte bara då stå upp varenda dag. Så att jag tycker det är värt en like. I alla fall om jag lyckas med det, det vet vi inte än. Ska ta min tredje dos vaccin på imorgon, så kanske utslagen hela veckan, vem vet? Tidigt läge kanske, Henninen, Möller, långboll bak, tillbaka till slaktaren, en långboll igen. Henninen, har ett skott. Barsoom också ett skott. Första läget till oss. Jag tar det, jag tar det, jag tar det. Åh, oh, Kobel vinner det jättebra. Kobel. ut på högerkanten, kan han hitta någon in i boxen? Mm, bra brutet av Örgrytespelaren Redenstrand, men vi vinner tillbaka en Kristiansson i... Och Det är en bra räddning, men det är vi som pumpar på. Det är Dahlstorps IF som vill vinna den här matchen mest, än så i alla fall. Kjork med lång boll till ingen, men Barzum ser riktigt het ut i matchen, En så länge. Slaktaren, Barzum. Hittar någon i djupet då? Mm. För lång och deras målvakt kan hämta upp den och när det regnar så här, målvaktens utsparkar bakom backlinjen kan vara riktigt farliga med slaktaren. Har inga problem med den bollen. Barzum kan inte riktigt nå den där från Kjork. Lindfors, Ekdal, Henninen. Men det är vi som är mest på Barzum då! Andra säsongen. Han har inte haft lika mycket succé den här säsongen som han hade förra. Bara gjort två mål som sagt och nu börjar vi närma oss slutet av den här säsongen. Men det där gör han riktigt bra. En lurig boll i regnet och vi går upp på första platsen det är precis vad jag vill se. Örgryte har verkligen pushat oss här säsongen. Jag tycker att det är otur på ett sätt för att vi har varit helt fantastiska stora delar av den här säsongen. Efter målet har det verkligen inte hänt alls mycket. Nu har Ögret ett läge och de har ju han... Vad heter han, strikern? Selikovic, Seljkovic, som är riktigt bra i verkligheten. Kristiansson bakom backlinjen. Kan han hitta in till någon? Lange nickar in sitt åttonde mål för säsongen, kom igen! 0-2 i Örgryte. Det blir Göteborg, det är hela Borg i Örgryte. Det känns eh, riktigt fint, bra, Kristiansson, han skulle kunna ta skottet. Men gör det kloka och hitta Lange in i boxen som... Jag, jag gillar Lange, jag gillar Lange, han har inte världens bästa stats. Men han presterar ändå. Snälla reducera inte, och det är straff. Åh, oh, det är så onödigt. Karl Lange, när jag talar så gott om honom, så orsakar han straff. Cornet, kan inte rädda den. Precis innan halvtid känns så otroligt onödigt. Halvtid i alla fall, 1-2 till oss. Det har varit en för jämn match, man skulle kunna säga att Örgryte förtjänar mer. Så länge vi inte förlorar, men jag vill jättegärna vinna. Möller ser trött ut, men det känns tungt att sätta in Järsenholt på vänsterbacken, det känns tungt att göra det. För att Mm, han är inte riktigt tillräckligt bra. Och vi har, vi har, ingen, vi har ingen att sätta in där. Så att jag kommer bara hålla tummarna att inte straffa oss. Men nu kommer Örgryte, Selkovic skjut över. Går ni på balanserat, kanske inte lika offensivt lagt. Snart kommer jag nog sätta in Team Ströbeck istället för Kristiansson. Jag tror det kommer nu. Och istället för Barzum så sätter jag in Pekka Party, Packa Party, Pekka Pekka. Vad det nu än kallas. När han spelar, bara zoom till Kristiansson. Det, det är bara det där lilla. Det är bara det där lilla. Ekdal ju inte botten nu. Hittar upp till någon, ingen. Slaktaren läser i. ännu en gång, jättebra den där långbollen. Kjork till Kubell, till Ströbeck. Team Ströbeck. som chippar över. Den måste han sätta, den måste han sätta. Kubell ser trött ut, men ja, brandens höj får komma in på den där metalla positionen sista kvarten. Kämpa tappert sista kvarten. Örgryte pushar på verkligen. De pushar på, men det är vi som har fri offensiv frisback Snälla var inte en kontring. Ekdal! Åh, oh, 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 det är så nära att vi gör någonting. Kjork spelar 6,3. Han har inte tagit chansen när han fått den. Henninen, Ekdal. Mm, snälla tappa inte den nu. Snälla tappa den inte. Ut till Möller. Det är vi som ser farligare ut offensivt. Kjork, Lange, Pecka till Ströbeck. Och Ströbäck sätter tredje. Ah, det är offside. Ah, det är offside och vi har fortfarande tid på oss att tappa den här ledningen. Vi går upp på tilläggstid. Tilläggstid, det är bara någon minut kvar. Det hade varit så big! Det hade varit så big! Oh, asså, vi vinner matchen! Med bara tre skott på mål så gör vi två. <laughs> ah, det är en Det är en stil, grabben, grab, Vad säger man? grabben smash? Smash and grab? Smash and grab? Vi går upp på första platsen. jag vet inte hur spelschemat ser ut nu. Jag är lite sugen på att spela mot Värnamo i Svenska Kuppen. Så att jag kommer bara visa höjdpunkterna mot FC Trollhättan. Om det blir det. Och sen spelar vi också IFK Värnamo i Svenska Kuppens andra omgång. Let's go! Ja, matchen mot Trollhättan var en helt, helt dominant insats som vi vinner med 2-0. Mål från Kristiansson och ett debutmål debut från Uh, Abdullah som vi värvade förra avsnittet. Den andra stora händelsen i dagens avsnitt är att vi möter inga mindre än uh, Värnamo i Svenska Cupens andra omgång. Kan vi vinna? Troligtvis inte. Men här kommer vara laget har jag bestämt. Möllen, Slaktaren, Lauritsen, Lindfors, Kobel, Henning, Eskilsson, Barson, Kristiansson och Abdullah som kom in och gjorde så bra i sin premiär. Uh, vi kan bara hoppas och be för att vi ska kunna lyckas göra någonting mot Värnamo. Det är ju Definitivt ett för bra lag, men som sagt, vi vann över Örgryte som spelade i Superettan förra säsongen och Värnamo spelar i Superettan. Jag tror ändå det här är ett lag som passar att spela mot bättre lag. så att vi, Eftersom vi är ganska kontringsorienterade. Och statsmässigt har vi ett bra. Värnamo har ett skott som var 0,0 i XG. Vilket är ju väldigt dåligt. <laughs> men här ska vi se, det känns väl som Värnamo ska ta ledningen här. Ahlstrand, Moses. spelar bra nu, de spelar bra. Men kan vi vinna den? Oh, Lindfors med en jättebra brytning. Lauritsen kan vi kontra. Det är Det, här. det är här vi har chansen, det är här vi har chansen. Nu tar vi dock ganska god tid på oss och blir av med den. Eh, Arnason in till Moses, Gunan skjuter utanför. Vi lever fortfarande 23 minuter in i matchen. 23 minuter har gått och vi lever, leder, lever fortfarande. Men det ser tungt ut, det ser tungt ut. Jag kommer upp, uppmuntra laget. Som sagt, nästan en, halv, en halvlek spelad och det står 0-0 mot Värnamo. Det är ingenting vi kan klaga på. Jag tror ändå Värnamo är ett ganska bra lag i Superettan. Ska säga att jag har inte en aning, men känslan har ändå gått upp i verkligheten. Lindfors, Kristiansson, Lindfors, ska vi göra något magiskt? Kubal, Kubel, Lindfors, in till Barso över till Möller, hitta in dig till någon. Oh! Pashanga Brulla Gör 1-0 mot Värnamo på hemmaplan i Dalstorp. Fansen go wild! Och nu känns det tufft för Värnamo. Det måste de göra två för att, inte, att det inte ska bli övertid. Abdullah har kommit in. Två mål på två matcher. Utslagsgivande! Och jag skulle säga att vi är det bättre laget än så länge. Jag kommer inte ändra någonting. Kommer hoppas på att vi gör någonting till i andra halvlek, kanske ett till mål. Alltså det hade varit kul att typ få möta ett i don't AIK eller något liknande, Kalmar FF hade också varit jättekul. Jag hoppas att vi får mycket pengar för något sånt också. Jag vet inte hur Svenska Cupen riktigt funkar. Henninen! Oh! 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 Måste boxa ut den, den där kanonen från Henninen. Som har ett skott, han har ett skott. Möller med en taktisk frispark. Jag kommer snart sätta in Tim Ströbeck istället för Kristiansson. Ströbeck har en super-sub aura i sig. Jag måste säga att vi har varit riktigt bra, men nu har Värnamo bollen i offensiv zon och då är det alltid farligt, känns som. Andra matchen i rad, straff. Abrullas, målskytten. Andra gången i rad, målskytten i matchen. Osakar straff. Och Tomasen, Jens, Jakob, Thomasen sätter sin straff. Tråkigt sätt att eh, släppa in på. Jag kommer sätta in Tim Ströbeck nu, se om han kan skapa någonting. Om inte allt för länge, lång tid, kommer jag nog sätta in Pekka också. Men nu känns det som att Värnamo kan bygga på det här. Kan vi vinna tillbaka den? Lindfors tappar sin markering. Och det känns inget bra nu. Det känns som ett rött också ligger i luften. Från Lindfors. Det är väl han som har, och Lauritsen har också ett gult. Men det är oftast ytterbackarna som får dem. Åh, Joel Ahlstrand, en jag är 2-1 och jag måste säga att jag är förkrossad. Jag är förkrossad. Jag kände verkligen att jag hade någonting på gång. Nu däremot känns det inte riktigt lika kul längre. Vi kommer sätta in Lagemyr och Karl Lange. Bara offensiva spelare. Vi har kanske ett läge direkt efter. Eskilsson, Ströbeck, nej. Frispark. Har vi Hänönen igen? Har vi än igen? Jag tror inte det kommer bli någonting. Mullet tar den nu istället. Över. Jag har tryckt upp positionerna lite. Jag vill inte gå offensivt, det brukar sällan, sällan funka. Kommer vi skapa någonting? Det känns inte så just nu. Kommer säga att vi ska vara disciplinerade, sluta bygga spel bakifrån, bredda lite, slå tidiga inlägg och svep dem in i boxen. Se om vi kan skapa någonting sista minuterna. Det är, ett, det är en highlight! Slaktaren till Ströbeck, Snälla Ströbeck. Han gör det! Det är inte offside! Det är inte offside! Oh my lord! Jag kommer inte ändra någonting, vi kommer fortsätta så här. Vi kommer fortsätta så här. Jag har kvitterat till Ströbeck. Ah, vilken hjälte, jag vet inte riktigt vad målvakten gör, men det behöver vi inte diskutera. Det behöver vi inte diskutera. Är det straffad direkt, eller vad är det? Eller är det omspel? Starta förlängningen. Oh, damn. Men vi är så trötta också. Och det syns också. Det syns. Möller Ränsa bort den. ströbäck, Pekka. Kol Karl Lange är fri! Oh, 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 målvakten räddar, räddar det läget. Men vi ser, känns farliga. Oh, oh. Jag trodde han skulle sätta den hörnan, den nicken. Men vi, alltså vi går på knäna nu, vi går på knäna. Vi måste bara upp med den på Pekka, Pekka till Kalle igen! Och Kalle skjuter utanför igen, vad är det som händer? Kolla på statsen, de har ändå haft en straff och ändå dominerar vi dem så mycket. Snart har det gått första övertidshalvleken. halvleken. Oh, jag vet inte vad jag ska tro, jag vet inte vad jag ska tro, vi har väl inga byten kvar? Nej, vi har inga byten kvar. Och vi går på knäna hela vårt mittfält. Det finns inget mittfält längre, det går mot straffar. Och jag har inte ett bra track record! Nej, nej! Ohohohoho. Nej, det är ett läge igen. Och sa, kolla på fitnessen på våra... Och Pekka till Ströbäck! Ströbäck som har en finish i sig! Lindfors! In med då, till karl Ange eller någon. Eller vem som helst, bara de gör mål! Nej, nej, oh! Lauritsen! Upp till Pekka! Jag vet inte riktigt vad som händer. Ska det vara ett läge? Nej, kommer det kommer inte bli något läge. Eller kommer det vara ett läge? Kobel? Nej. Det är väl ingenting. Eller Pekka, ska han göra något magiskt? Och straffa. kolla på vad vi har för spelare. Åtta är vår bästa straffläggare. Åtta är vår bästa. Ja, Rasmus Möller kommer att ta den första. Hennenen kommer att ta den andra. Hennenen, var är du ens? Eh, där. Eh, pekka, Abs pekka kommer nog ta femte straffen tror jag. Sen kommer vi att ta Kobel på tredje. Laura ströbäck är ju ändå en bra avslutare så jag tänker ta ströbäck och sen sist Pecka. Eller ska jag byta plats på Pekka och, och Tim ströbäck Så gör vi. Fem straffskyttar hoppas jag räcker. Jag, jag tror inte jag har sett vår målvakt ta en enda straff. Och det gör han inte nu heller. Tomasen sätter sin andra straff i matchen. Rasmus Möller, vår bästa straffskytt. Om vi ska ha någon chans så måste... är en vilken straff! Gunan, steppar upp. Snälla missa. Oh, nej, jag trodde... Mm, jag trodde Seris tog den. Jag trodde målvakten tog den. då? Åh, säker straff. Säker straff. Oh, jag hoppas ni håller tummarna för oss nu. Moses, sätter den också. Nu börjar vi komma ner på de mindre bra straffläggare All, ingen var ju bra straffläggare. Kobel missar. Nu, nu tror jag det är över. Jag tror det är över. Bjarnason klipper till, sätter den och nu, Pekka, sätter han den inte nu så är vi ut i Svenska Oavsett så är jag otroligt stolt över spelarna och det är ett gott tecken inför framtiden. Men Pekka, Karlsson, mig. sätter den mitt på och vi åker ut, kolla på den satsen. Och de lägena Karl Lange hade. Men ja, det är allting för det här avsnittet. Jag är ledsen att vi inte vann Så alltså. Jag hade sett fram och det. ska bli spännande att se vilka Värnamo vi får möta. Vilka vi hade fått möta. Men tack för att ni har tittat. Ha det bra så hörs vi när vi hörs. Troligtvis inte lång, eller, för lång tid framåt. Eller äh, säger Tack för att ni har tittat.